Internet är ett informationsnät som består av ett nätverk av datorer som är i kontakt med varandra. Man kallar ofta internet för nätet eller webben. Man kan också säga att internet är ett samfund av miljoner människor som är i kontakt med varandra via datorer. Den information som användarna sparar och producerar på webben gör internet till ett stort datalager. E-post och www är de mest populära tjänsterna på webben. www är webbens grafiska funktion som gör det möjligt att bläddra eller surfa på en dator var man än befinner sig i världen. Man bläddrar i www-sidorna med hjälp av ett särskilt webbläsarprogram. www-sidorna kan innehålla text, bilder, filmer och ljud. Internet innehåller miljoner www-sidor. För att hitta information använder man ofta sökmotorer. Internet erbjuder otaliga möjligheter. Man kan söka information, skaffa sig nya vänner, skicka e-post, betala räkningar, köpa kläder, spela spel, beställa resor, studera kartor, söka resrutter, lyssna på musik och mycket, mycket mera.